Ja, det var inte ens på film. Okej, det där ser inte bra ut. Damp. Uppriktigt damp alltså. Nej men alltså det här blir bara inte bra. Så jävla riksdamp alltså. Det är så jävla sur alltså. Hej allihopa, välkomna tillbaka. It was at this moment he knew. He fucked up. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska i dagens video göra en mukbang där jag pratar om att jag ska flytta till New York. Ja, ni hörde rätt. För er som följer mig på Instagram, då har ni redan sett det här. Men för er som inte gjort det så ska ni få höra allting. Och självklart gör jag inte det utan mat, utan jag har en mukbang, max mukbang. Men jag har ju sett de här, ni vet de här typiska mukbangsen när man köper jättemycket mat, vilket jag brukar göra. Men den här gången försökte jag ändå att inte avkonsumera, för jag vill inte behöva slänga så mycket mat sen. Sen kan man ha det som rester, men det brukar ju inte bli så gott. Så yes, det här är min mat. Så vi har en halloumiburgare utan jalapenos. Vi har pommes frites. Vi har 6 nuggets. Och jag beställde 2 bearnaisesås, men det kom bara en, insåg jag nu. Vilket är för jävligt. Beställer man 2 och betalar för 2 ska man få 2. I alla fall. Så jag är verkligen taggad på det här, för att vem gillar inte mukbangs? Jag vet inte, jag har aldrig träffat en människa i hela mitt liv som inte tycker om mukbangs. Om man inte tycker om mukbangs så bör man söka hjälp. Jag kommer prata lite när jag har mat i munnen och sådär. Någonting jag dock inte gör är att smaska. We don't like that. Guys who smaskar, not nice. Kan jag börja med nugget? Om inte, jag måste ta en thumbnail bara. Jag måste bara ta en tugga på min burgare. Okej, sorry, jag var tvungen. Jag pratade lite för jag var så jävla taggad på det här. Vi har haft så mycket problem med att sätta upp den här kameran, så att jag behövde äta lite innan jag fortsätter börja prata. Men det är så här. Jag ska flytta till New York och plugga på Berkeley. För er som inte vet vad det är, så är Berkeley ett college university. Det är, ja, både och. Det kallas Berkeley University och Berkeley College. Så för er som har följt mig, då vet ni det. Men om ni inte gjort det, så jag bodde i Australien förra året. Planerade på att flytta tillbaka, för jag skaffade en kille där. Och jag älskade Australien. Men efter många om och men så blir det inte så. Och jag är väldigt tacksam över det, för att det är så jäkla långt bort. Snabbaste flyget till Australien är 24 timmar. Så jag vill liksom inte träffa min familj en gång om året, utan hade gärna sett de fler gånger om året. För jag är verkligen en familjekär människa och jag älskar ju mina vänner. Så jag hade nog inte kunnat bo så långt bort. Och då kanske ni tänker bara, va, men New York är också långt bort. Fast jag tycker inte ens det. Alltså jag tycker liksom inte ens att 8 timmar är långt. För att jag är van, men att jag jämför med 24 timmar. Så för mig är liksom 8 timmar nära. Och mina föräldrar, jag är lycklig över att jag ska plugga i New York och inte i Australien liksom. Alltså jag lever just nu. Det här är det bästa vi har i Sverige. Det gör mig lite ledsen att jag sitter och ska prata om att jag ska flytta till New York. Och så kommer inte jag ha max liksom. Vad ska jag äta då? Om jag inte kan äta max svensk sushi. Alltså. Hallå. Nej, men jag har fått så mycket frågor om det här med att jag ska flytta till New York. Vad det är jag ska plugga. För jag ska inte bara plugga i New York ett år som jag gjorde i Australien. Utan jag ska plugga en hel degree. Så jag ska läsa en hel bachelor i New York på Berkeley. Och jag ska läsa marketing communications. För att jag har varit intresserad av att läsa lite så här fashion typ. De har ju även en kurs som heter typ fashion marketing. Eller fashion merchandising eller någonting. Så den kollade jag också på. Eftersom utbildningen är så himla dyr, så känner jag ändå att jag vill ha en bred utbildning. Och marketing communications kan jag då även vara marknadsföringschef på ett fashionbolag. Men har jag bara fashion marketing så blir det lite svårare om jag vill jobba på ett vanligt företag. För jag helst
kanske absolut vill jobba med marketing inom fashion. Men jag skulle verkligen också kunna tänka mig att jobba med typ som marketingchef på ett vanligt stort företag. Det är liksom målet. Och därför känner jag att den här utbildningen passar mig väldigt, väldigt bra. Jag måste säga, människor som är mukbangs, du äter och sen pratar. Det här är det jag tycker med en mukbang, som man såhär pratar och äter samtidigt. Det är liksom definitionen av goals. Se när man är så, nej men snälla, om jag är hungrig och kollar på mukbang, nej men alltså då vill jag, då dör jag. För att man blir så suktad. Så vi som är hungriga, yummy. En fråga som jag har fått väldigt mycket är varför jag valt att plugga just i New York. Och varför vill du läsa din utbildning där? Det är också för er som har följt mig länge, så vet ni att jag älskar New York. Min absoluta favoritstad i hela världen. Och typ Australien då. Alltså Gold Coast. Och jag har velat bo där i så många år. Och ja, så länge jag kan komma ihåg. Och jag kände, varför inte läsa min utbildning där? Och en sak som jag också fått mycket som är kopplat till det här är väldigt mycket frågor om skolan, hur jag gjorde och så. Jag kan ju börja med att säga också att jag fick ett stipendium som täckte en del av utbildningen. Men jag kommer inte att svara på hur mycket utbildningen kostar. Jag kommer inte heller att svara på hur vi finansierar den här utbildningen. Just för att det handlar om min familjs ekonomi och sådär. Och jag tycker inte, jag har aldrig varit en tjej som pratar om pengar någonsin. Alltså, för mig är inte det, alltså såhär, en hal absolut kan säga vad en tröja kostar, men jag är inte sån som pratar mycket pengar. Alltså jag gör inte ens det med mina nära vänner, förstår ni vad jag menar? Så att det är såhär, det är, för mig är det oväsentligt. Och om ni som vill gå på Berkeley och göra samma sak eller vad som helst, då finns det ju Google liksom. Men jag kommer inte att säga vad min utbildning kostar, just av den anledningen. Men jag kan absolut också säga att jag har ju tagit CSN-lån såklart också, delvis. Då kan ni fråga, men hur fick du stipendium? Och jag tror mycket det handlar om att jag skrev ett jäkligt bra personligt brev om vem jag är. Och amerikaner älskar ju svenskar väldigt mycket. Och ambitiösa svenskar. Så att i det här personliga brevet som jag skickar in i antagningen om stipendiet, så är det bara att skryta ärslet av dig, för det tycker de är jättebra. Så skryt om vad du har gjort liksom, på ett bra och väldigt så här, fint sätt. Du har väldigt avancerad engelska. Jag har läst till exempel både till och Mana läsa igenom mitt det är för att båda de har väldigt bra engelska. Också för att få typ ett annat perspektiv på det jag hade skrivit. Och sen så sökte jag in stipendium och jag snittar typ C i betyg. Många av era frågor är om processen för hur jag har gått tillväga när jag har valt att gå på det här university eller college eller call it whatever you want. Och jag har gjort allting via Blueberry. När jag åkte till Guldkusten i Australien så gjorde jag också allting via Blueberry. Så de har mina uppgifter sedan innan och de har hjälpt mig under den här processen för att skicka in grejer till Berkeley och så vidare och så vidare. Oh my god, vad är det nu? Jag håller på att leta boende, så om någon av er tittar på det här och känner någon som bor i New York, eller att du själv bor i New York och vill ha en så härlig roomie som mig, please contact me. Nej, men om ni har bara vänner och som helst, jag vill gärna ha ett rum, inte en hel lägenhet, för det har jag inte råd med, då skulle det kan jag också säga att det skulle inte varit möjligt för mig att åka på och göra den här utbildningen om det inte var för att jag fick lite stipendium. Så att ni vet om det. Men jag letar efter boende, jag letar efter några sköna roomies som vill bo med mig. Så om ni vet någonting, snälla, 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 skriv till mig. För att jag tycker att tiden håller på att rinna iväg. Tydligen tycker ju de i Amerika att man ska söka boende en månad innan man åker. Men så riskfull är liksom inte jag. Utan jag vill gärna ha en med säkerhet att jag vet att jag har någonstans att bo. För att annars blir det ju lite jobbigt. Speaking of Australien och New York och allting. Så många av er har frågat varför åkte du inte tillbaka till Australien?
hur var det med din kille och allt det där. Och vi gjorde ju slut för länge sedan liksom. En kul grej dock att han hör av sig hela tiden till mig. Det är helt sjukt. För er som vill ha tillbaka ett ex eller någonting, kolla på den videon som jag gjorde om alltså hur man kommer över ett sorg. För att alltså gud vad det har fått honom att vilja ha mig igen. Eller vad man nu ska säga. Alltså han vill verkligen att jag ska komma tillbaka till Australien. Han ger inte upp. Men jag har sagt det, jag bara sorry mannen, men du vet jag ska liksom plugga i New York nu. Så that ain't gonna happen. Men som sagt, jag älskar det. Australien, och hade det varit närmare så hade jag nog läst min utbildning där. Just för att jag älskar Australien, allting med Australien. Men jag känner också att det var ett kapitel i mitt liv som var absolut det bästa året någonsin. Och jag vill lämna det så. Det finns ju risk att om jag hade åkt tillbaka och pluggat där, att det inte hade blivit som jag hade tänkt mig. Och den risken vill inte jag riktigt ta, utan jag tyckte att vi hade det så jäkla bra där. Så att jag känner att jag lämnar det så. Living my best life. Alltså det här är det bästa jag vet, att äta mat. Nej men så att jag kunde inte vara mer taggad. Alltså jag tror inte ni förstår hur taggad det är. Jag försöker tänka, vad ska jag packa med mig? Vad ska jag för outfits? Alltså nu vet ju jag är liksom galen. Jag håller på att planera vad jag ska på mig liksom i skolan. Och lite såhär på att dejta, bara dating American guys. Och bara, nej men alltså förstår ni hur kul? Alltså hur kul? Det kan ni också veta, att jag åker dit ensam. Jag har ingen kompis som ska åka med mig. Tilde pluggar ju numera i Köpenhamn. Så hon kommer inte med mig. Och mina andra vänner, ja de bor lite överallt nu helt, helt vilt. Så jag kommer åka själv. Och jag kommer att filma allt. Jag kommer filma allt. Men det finns en stor chans att jag byter till engelska. Och det får ni faktiskt tycka lite som ni vill för. Jag har inte bestämt mig än. Och jag vet att ni som självklart tittar på det här kommer säga nej. Det är skitkul att du är den enda svenska som ska åka dit. Och det blir väldigt speciellt och det är det som jag fattar. Men jag känner ändå att min engelska är på så pass bra att jag fortfarande skulle kunna vara skön på engelska. Förstår ni? Skulle jag byta till engelska då skulle inte jag vara såhär hi, so I'm eating my breakfast. Alltså det inte kommer liksom vara precis så som jag är nu, fast på engelska. Men jag har inte bestämt mig än. Men jag vill ändå liksom säga det, att det kanske blir så. För att ja, för att jag är fett taggad på det och så. Och även om jag kanske inte byter helt så kommer jag i alla fall göra minst en testvideo för att se hur det går. Just för att jag känner att jag ändå håller på med YouTube nu ett tag. Och mina engelska vänner, de skulle bli helt överlyckliga. Alltså varenda av mina engelska vänner, till och med mitt Australian ex, satt och övertalade mig om hur mycket jag ska byta till engelska. Och mina föräldrar, Tilde, Mana, alla mina kompisar tycker också att jag ska byta till engelska. Men vi får se helt enkelt. Men ja, jag vill ändå uppdatera er om vad som sker. Så det jag håller på med just nu är egentligen att jag försöker spara så mycket pengar som möjligt. Jag jobbar nu, dubbeljobb. Dels mina sociala medier, men dels också ett vanligt jobb. För att jag ska spara så mycket pengar som möjligt. För att jag ska kunna leva så mycket som möjligt själv. Och inte behöva ha så mycket ekonomiskt stöd av mina föräldrar liksom. Med tanke på att de ändå ska vara med och betala min utbildning. Men alltså jag är så här, alltså förstår ni? Jag älskar Gossip Girl. Och vet ni, jag ser inte likheten, men jag kommer ändå säga det för att jag är stolt över det, okej? Okay? Jag har fått höra att jag är lik Blake Lively. Tror mig, jag ser inte likheten. Men jag blir väldigt glad när ni säger det. Och nu, hallå, jag kommer ju vara Serena Vanderwoodsen på riktigt nu. Jag måste bara hitta någon brunett som jag kan kalla Blair liksom. Nej men alltså förstår ni, men ska vi hitta en chack liksom. Nej men alltså snälla. Och typ gifta mig med en amerikan. Och bara ha mitt barn för såhär amerikanskt medborgarskap. Inte för att jag gillar Trump. Det är ett vidare problem. Jag skulle inte kanske vilja bo i New York när jag har familj. Men jag vill att mitt barn ska ha amerikanskt medborgarskap. Ni ser ju, jag har ju redan börjat planera. Det går ju helt fantastiskt för mig. Drömmen hade ju varit att hitta en amerikansk basketbollspelare som är 1,97 och heter typ Jordan eller någonting. Så skitsnygg, lite mixt, så lång, mörk röst bara. Ah, hur trevligt hade inte det varit liksom.
Och ni vet, jag ska gå på dejter. Jag ska bara gå på massa, massa dejter. Jag kan ju faktiskt avslöja en sak. Trumvirvel. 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 Jag och Tilly ska starta upp podden för januari 2020. 2020, det blir vårt år. Vi 20s in the 20s. Ha? 20-åringar år 2020. Och ja, ni kommer få höra massa smaskes, massa kul och bara allting. För Tilly bor ju och pluggar i Köpenhamn. Jag kommer bo och plugga i New York. Och ja, jag tänker inte säga mer, så jag lämnar det på that note. Men jag vet att så många av er har frågat så här: vad händer med podden? Och den kommer brorsor. Brorsor och syror. Nej men snälla, förstår ni hur kul? Typ såhär, teaching my American friends Swedish. Bara decorating my dorm. Okej, det kommer inte vara dorm, men ni fattar bara. Decorating my college room. Den här utbildningen är en collegeutbildning på 4 år. Men 1 år till godo räknas från gymnasiet här i Sverige. För att typ första året som jag har uppfattat det är ett år som man typ repeterar ganska mycket. Och det kan vi tillgodoräkna ifrån Sverige. Därav är min utbildning som en 4-årig utbildning. Men den blir 3 år istället. Vilket jag tycker är helt perfekt. För att plugga i 4 år, det låter väldigt mycket. Eller hur? Så jag kommer flytta i, jag tror det blir 31 december. Och alltså, jag ryser nu. För att det är på riktigt typ om 2 månader. Alltså förstår ni? Ska lilla jag åka till New York liksom? Ja, det här kan ju gå hur som helst. Men jag är så redo för det. Ni förstår, jag är liksom mycket nyfiken som är ute på äventyr. Lite så känner jag. Men liksom, förstår ni hur kul vi kommer ha tillsammans? Alltså ni kommer få hänga med på allting. På allt kommer ni få hänga med. Och det ska bli så jäkla häftigt. Alltså det ska verkligen bli riktigt gott. Nu byter jag ämne helt. Men alltså nu, jag är typ lite deppig. För att jag ska inte på Halloweenfest. Alltså Halloween är, alltså kan vi bara prata om att den här årstiden är den mest fantastiska årstiden på den här planeten. Jag älskar hösten. Det är så mysigt, det är så vackert i Stockholm. Man svimmar ju liksom, det är så fint. Allting är bara helt magiskt. Mm. Och med hösten kommer ju Halloween. Ja, då vill jag bara berätta för er att alla mina vänner, alltså jag skojar inte, typ alla mina vänner, för de kanske typ 5, bor i andra länder. Eller pluggar. Eller är bara inte här. Jag hade då mer än gärna gått på en Halloweenfest. För förra året, jag klipper in en bild här. Så var jag till Cruella de Vil och en dalmatin. Visste ni att dalmatin på engelska är dalmatian? Hur sjukt är det? Inte rätt konstigt. Jag tyckte det var så konstigt. Anyways. Och då gick vi på bond på vår skola. Bara gick på bond party med alla liksom på skolan. Alltså, de som ville komma på skolan. Och var utklädda. Och det var så jäkla kul. Och nu sitter jag här och det är snart Halloween och jag är inte, ja, bjuden på en enda Halloweenfest. Det är tragiskt. Alltså mest bara för att jag verkligen vill ha en snygg Halloween outfit. Jag har så mycket idéer och så många såhär duos, trios. Men nu hade det också passat ganska lägligt att ha en kille liksom. Hallå? Man kan liksom matcha på Halloween. Alltså ni förstår, den människan som ni sitter och stör er på, det är jag. Alltså jag är den människan. Så vill klä ut mig med min pojkvän och bara Halloween with bae. Det är liksom jag. Så glöm inte att prenumerera. För nu börjar det. Det kommer packningsvideos. Det kommer flytta med mig. Det kommer dekorera rum. Det kommer skaffa vänner. Det kommer vara dating. Alltså det kommer vara allt på den här kanalen. Det är som att jag gör en reklam för mig själv här. Och glöm inte att följa mig på Instagram. För att jag kommer uppdatera så mycket bilder på allt. Ni vet. Bor man i New York, då blir bara alla bilder per automatik fett snygga. Hoppas att ni gillar den här videon. Puss och kram och vi ses i nästa.